Hej, Ella här. Nu är det ju vår. Och vårkänslor, Facebook-statusuppdateringar, värmen och parkhänget är ju här. Men hur gör man egentligen om man så himla gärna skulle vilja ha någon att dela det här med? Jo, med 5 enkla knep ger du i alla fall kärleken en chans. 1. Bestäm dig. För av erfarenhet så finns det ingen värre än den personen som inte riktigt kan bestämma sig utan flörtar med alla med hopp om att få napp någonstans. Så bestäm dig. Vem är det du vill ha? 2. Få den personen att känna sig speciell. Som om du verkligen är intresserad av att få veta allting. Det finns väldigt få personer som inte tycker om att prata om sig själv. Och om du skulle ha otur och hamna med just en sån person, ja, tvinga inte den då att prata utan låt den komma till dig. Berätta att du finns. Du kan fortsätta köra, jag ska bara... Du ska bara sno mitt ljus. Vänta, kopplar inte du in? Nej. Ja, hejdå. 3. Var öppen och inbjudande. Vem tycker inte om en person som lättar upp stämningen lite? 4. Gå inte på den personen som alla andra går på. Om det inte är uppenbart att den personen verkligen är intresserad av just dig. Jag lovar att det finns massa fina människor i din närhet som du inte ens lagt märke till. Ge dem en chans. 5. Var uppmärksam. Är den här personen intresserad av mig tillbaka? Om inte, gå vidare. Det finns plenty of fish in the sea, eller vad man brukar säga. Och när du går vidare, snälla gå inte vidare till personens bästa kompis, för det är bara pinsamt. Jag hoppas att jag kunde hjälpa till i ditt sökande lite i alla fall. Och du, glöm inte att ställa frågor till min ask. För att det är nämligen så att jag i nästa video tänkte ha en till frågor och svar. Ni verkar ju gilla det. Så fråga på, det är bara bomba. Och hur du hittar dit, jo, ask.fm/ellagrundel. Ha det så bra, så ses vi snart igen. Puss! Hejdå! Och glöm inte prenumerera, gilla, dela, kommentera. Hejdå!